tömmen genom bättringen så. Utifrån och in. Korsar snoskriman. Så att den går över, blir kryss över snoskriman. Genom bättringen på utsidan. Utifrån och in. Och fäster den i inre sidan. Alltså inre den här inre bättringen utifrån och in. Kryssar över nosgrimman. Genom bättringen utifrån och in. Och sen fäster i insidan. Och här får jag lite upplyft. Jag kan lyfta upp lite så att jag får inverkan på bettet. Det är första gången kan man säga som hästen känner att den får lite inverkan. Så jag får dra nosgrimman lite så att den fasar ner. Jag kan visa hur man kör också hur det ser ut. Den här hästen är också spänt in då lite som en yngre häst. Jag låter den vara genom inre bättringen och så visar jag då med kapson. Jag sätter mina tömmar här på. Och de är dubbelsidade 3,5 meter. Ja. Stöter till så blir det en riktig stöt då. Som ni ser. Och om den inte svarar för pisk så kan jag använda tömmen till det. I och med att den är dubbelsydd. Och tömmarna är 8 meter långa. Och Göran Slingstrand vill bara ha 6 meter. Men det beror på att han lär